bussen där. Det är så här, imorgon är det ju nyårsafton. Och det handlar ju mycket om nyårslöften, hur man kanske vill förändra livet, vilka drömmar man kanske har haft. Vi hälsar välkommen hit nu Eva Hyllstam. Välkommen. Tack så mycket. Du är författare till den här boken. Det bor en hjälte i dig, så kommer du vidare när du har fastnat. Precis. Vad är det egentligen som gör att det är så svårt att genomföra såna här stora förändringar i livet? Det kan helt enkelt vara så att vi inte har klart för oss vart vi är på väg. Vad är vårt mål? Vad är det vi vill någonstans? Eller så har vi inte tagit reda på var är det jag startar ifrån. Vad har jag för utgångsläge? Hur ser drömmarna ut då för de allra flesta? Finns det några så här favoritgrejer som vi gärna vill förverkliga? Ja, massor. Det kan vara relationer, att vi vill ha mer pengar, att vi vill byta jobb till exempel. Vi kanske vill bli programledare eller köra ett Dakar-rally eller så. Mm. Så det finns ju massor med drömmar. Men du har ju alltså en 6-stegsmodell för hur man kan göra för att förverkliga de här drömmarna som man har så svårt att få till, berätta. Precis. Och jag har varit på leksaksaffären och handlat lite rekvisita till det för att göra det tydligare då. Och om vi tar det allra första så handlar det om vad har vi för nuläge? Var startar vi ifrån? Vad är det jag utgår ifrån? Och det behöver vi ta reda på. Och sen så behöver det här är någon från Mupparna, va? Vem ja, men där? Precis. Det är Animal i Mupparna. Okay. Och varför honom? Därför att ibland så kan vi ju känna oss som en mupp. Eller hur? ibland så kan vi ju känna oss starka och allt det där. Men om vi är riktigt ärliga så kan vi ju faktiskt ha ett utgångsläge som vi faktiskt inte riktigt vill ha. Mm. Så det får symbolisera det obekväma, det som gör att du vill ta dig därifrån på något sätt. Och precis. Och att det kan handla om att ta reda på var är jag, var startar jag ifrån. Och sen nästa steg då, vad har jag för dröm? Vart är det jag vill? Vad har jag för drömmar, mål? Det är precis det som nyårsafton handlar om. Och då vill man bli som Pippi Långstrump? Ja, alltså, för det kan ju vara så att vi inte har till exempel den styrkan som vi önskar. Det kan ju vara fysiskt, det kan ju vara mentalt. Eller att vi vill ha, precis som vi pratade om förut, relationer, vänner, jobb, pengar. Mm. Alla de sakerna kan det vara. Mm. Så det här är ju en sak som vi ofta glömmer att fundera på. Vart vill jag egentligen? Mm. Och sen så en annan sak är att vi har ju en Pippi inom oss allihopa. Därför att det finns ju en Pippi inom den här personen här också. Mm. Men det gäller ju att lyfta fram den och ta fram den. Det är ju det som är det svåra där, att verkligen våga lita på att man har en Pippi inom sig. Hur konkret ska man vara? Ska jag ta de andra delarna också? Ja, okej. Jag lägger steget för det. Ja, men precis. Pippi kan få ta plats bredvid Animal där. Så ja, att vi får plats fast vi behöver någonting emellan också. Okay. Ja, men vi gör så. Därför att, tänk om det var så att härifrån startar jag och hit vill jag. Och så bara tjuff, och så bara blev det så. Ni ville bli programledare och så bara fixar ni det. Ungefär så gick det till. Alla ungefär så. Eller hur? Men det händer ju någonting på vägen. Därför att då kommer det ju hinder på vägen för de flesta av oss. Mm. Eller hur? För vi får det inte bara så här utan det kommer ju hinder på vägen. Så då kommer det hinder och då behöver vi göra någonting åt det. Vi behöver hitta och använda våra resurser och det kan vara pengar, tid, mod, det kan vara vänner, tro, att vi använder hjärnan. Mm. Alltså, vad har jag för möjligheter och inre kraft att ta mig an de här hindren som kommer för oss alla? Vad kan det vara för hinder då, Eva? Det kan vara, ibland så kan det ju vara självkänsla. Nej, men jag är ju ingen Pippi egentligen. Nej, kan jag verkligen det? Ja, jag skulle ju vilja köra Paris-Dakar, men alla andra är ju så himla mycket bättre än jag. Och nej, jag duger inte, eller jag har inte all kunskapen. Och som sagt, det kan ju vara tid, pengar, andra resurser. Mm. Som vi känner att vi inte har. För där måste ju väldigt många fastna. Ja, men precis. Alltså, egentligen så är det så att man kan fastna på alla de här stegen och två till. Därför att vi inte riktigt där än. Därför att
man måste ju göra. Många tror ju att ja, men jag har ju tänkt det här. Men vi behöver ju ibland agera i det. Vi behöver ju se till att vi jobbar i den riktningen. Och den sista grejen där många fastnar, jättemånga fastnar, är att, att vi slutar innan vi är där. Alltså att vi har gett upp innan, precis innan vi är klara. Man förstår, många förstår inte vilken uthållighet det krävs för att nå sina mål. Och sköldpaddan är då någon sorts uthållighet då för att ta sig dit? Ja, exemplet Faber med haren och sköldpaddan. Att sköldpaddan stretar och stretar. Haren är jättesnabb men lägger sig sen och vilar. Men sköldpaddan kommer dit för den håller på och håller på och håller på. Och det är ju en klar framgångsfaktor. Mm. Och vi behöver hantera alla de här olika bitarna för att nå våra mål. Men vad säger du om oss som människor om det är så att vi ger upp innan vi precis är i mål? Ja, och du tänker, vad ska man göra då? Ja. Kom ihåg målet. Jag tänker mig att med Paris-Dakar så ser de ju sig själva i mål. Det gör ju alla idrottare. Man ser sig själv där. Man har målet i sikte. Och sen så också komma ihåg att är de här hindren alltid verkliga? Är det verkligen så? För de här det är ju väldigt ofta våra hjärnspöken som ställer till det för oss. Att vi tror att vi inte kan eller att det inte går. Att alla andra är mycket bättre, rikare. Eller hur? För det trodde ju jag en gång i världen. För jag startade ju här en gång i världen utan vänner, utan pengar. Jag hade flyttat långt ifrån mina föräldrar och jag skulle klara mig själv. Och det var ju inte så himla begåvat kan man tänka. Fast det blev ju bra. För idag så har jag ju landat med bok och jag har 3 företag och 10 anställda. Men behöver det vara lycka då? Behöver det vara liksom det man ska sträva efter? Nej, och där har du en jätteviktig poäng. Därför att många tror ju att bara jag kommer hit så kommer jag bli lycklig. Bara jag var som Pippi, bara jag var programledare, bara jag lyckas med de här grejerna så kommer lyckan. Men vi behöver ju också komma ihåg att vara lycklig i nuet, att vara lyckliga där vi är. För att vara lycklig är ju inget slutmål för oss. Nej, det är ju ingen quick fix på något sätt. Nej. Det kan ju vara en del att ta sig från en punkt till en annan. Men däremot så kan det ju vara som en drivkraft att sen när jag har uppnått, då ska jag belöna mig själv och så. Så att vi inte ger oss innan vi riktigt är där, då kan vi ha det som ett driv som drar oss framåt. Men Eva, på nyårsafton då, man står här imorgon ikväll och tänker sig, jag har kanske en bild på Pippi eller dit man nu vill, men jag har inte pengarna, jag har hjärnspöken, jag vet inte ens om jag har överhuvudtaget uthålligheten. Vad har du för tips och råd då? Fundera på, är det verkligen, vad är det jag egentligen vill? Vad har jag egentligen för mål? Alltså hur viktigt för mig är det som jag vill uppnå? Och så ta sig an de här hjärnspökarna och se till att vi håller uthålligheten. Mm. Ska man skriva en lista liksom, på vart man vill? Eller? Absolut. Absolut. Det är ju att göra en tydlig plan vart man vill och vart man är på väg. Absolut ska man göra det. Mm. Det tycker jag. Och har du annars några konkreta exempel på en tydlig person som har lyckats ta sig igenom det här? Ja, hur många som helst. Allting som vi har här har ju varit en gång skapat av någon som hade en dröm. Mm. Någon som tänkte någonting. Bordet här var det någon som tänkte ut. Glasen. Varenda sak här inne är ju skapat utifrån en dröm. Och så har man nått dit. Och sen så har man sett till uthållighet och så har man sett till att man har nått dit. Mm. Eva Hylstam, tack så mycket för att du kom hit. Tack så Hoppas mycket. Hoppas vi på att nyårslöftena går igenom imorgon kväll. Mm. Ja, absolut.